starter 9 på Disney XD. Håll utkik efter frimärkeskoden här på Disney XD. De kommer dyka upp på din skärm så här. Gå in på disneyxd.se och använd koden för att låsa upp exklusiva Star Wars-videor. Om hjärnan säger, den där kvinnan har en ful unge, så säger munnen, oj damen, vilken ful unge! Gravity Falls i mystisk oktober. Måndag till fredag klockan 15:15.